Uppgift nummer 3, blandade övningar. Eh, bestäm vinkel X. Ja, som ni ser där. Och vilket eller vilka av följande geometriska samband använde du då du bestämde vinkel X? Vi ska titta. A, Pythagoras sats. Det kan vi inte använda därför att, för det första, vi kan bara använda Pythagoras sats när det är rätt vinkel. Vinkelsumman i en triangel är 180. Kanske det går? Eh, ja, jag tror det går. Till exempel den här, vet vi redan vad det är. Det, det här är 180 minus 144. Så om vi kan använda den stort B, om det går, så har vi 180 eh, grader minus alltså tar med 144 grader Adderar vi med 104, adderar vi med x, det måste vara 180 grader enligt här då. Enligt Så har vi, om vi sätter här båda leden 180 grader, den här blir noll. Så har vi negativ 144, adderar med 104 så har vi noll. 4, negativt 40 adderar med x är lika med 0. Adderar vi båda led med 40 så har vi x är lika med 40 grader. Det gick ju, det gick att leta efter. Okej, okay. ska vi titta på nästa? Ska bara titta på en annan penna så att ni behöver inte Summan av sidvinklar är 180. Eh, ja, det har vi redan använt i b, så det kan vi använda också c. Alltså summan av den här och den där är 180. Det har vi redan använt, så c går bra. Yttervinkelsatsen, yttervinkelsatsen om vi tar d. Yttervinkelsatsen säger så här 144 grader eller lika med. De två som är motsatta. Så har vi 104. Och där har vi x. Så har vi negativ. Om vi sätter här båda led med 104. Förlåt, 104 där. Så. Minst 104. Så har vi x alltså, Den här blir noll. Så x ska vara 40 grader. Och det gick också. Topptriangel, nej vi har inte två. Vi har inte två um, Likformiga trianglar, även randvinkelsatsen, det kan vi inte därför vi har ingen cirkel. så Det är bara bedöms tre, B, C och D kan vi använda. B, C och D